mina damer och herrar. Impro, stand up. Kristoffer Wollberg. Absolut, inga konstigheter. Hej vad brilla. Håll i hatten gubbit. Nu bär jag som en riktig rökare. Nu ska jag bara dra en liten klocka. Engelska. Okay, I'm gonna take it all over again here. It's very nice to be here. I was riding with my little Rudolf. He knew that I'm sitting like, hey Rudolf, anyway. Why are you talking like this? It sounds ridiculous. Yes, it's ridiculous. Then it's okay, let's do this. Okay, and I'm riding there on the avenue here, and I'm picking up some berries. And then I'm like, what are you doing, Rudolph? Why can't you just sit down and enjoy the music? And Rudolph is scratching his balls, no, his head, and wondering what the hell I'm talking about here. And I have no idea. I have a little bird on my shoulder, and he's like, yes, why can't you come down to the beach and play with me? Like, what the? Are you talking about this bird here? And is it normal? No, it's not. It's inte normalt. Men till svenska här är alla er som har eftertraktat språket. Och det är så roligt så att man låg ju baklänges så här och skuffade upp och ner. Hon hade ju lagt gelatin på golvet här, vet du. Jag halkade omkring där och det var ju ett otroligt garvet. Jag hade ju handsvett under armarna och kräket sprutat alla håll i kanten. Men bakom jag var fram. Ursäkta om jag avbryter det här. Jag vill bara rappa ihop det här lite rätt. Wrap it up. Ja, jag ska knyta ihop säcken här och så har Gylfing gått upp och ska känna att det är ett jävla drag här, förstår du? Då drar vi upp det. Ja, men då har vi ihop den lilla säcken. Det jag skulle säga innan jag kom hit var ju alltså viss etablerad man. Oj, hej. Var ju väldigt Då tackar vi Kristoffer här och hans medlemsen. Fy fan vad du luktar otvättad fisk. Varför luktar det så oanständigt? Du är ju som en sjöjungfru som är mongoloid. Du luktar som en sjöjungfru som inte tvättat sin kuk till. Ta på dig dina glasögon, du ser ju inte ens din egen kuk. Inspelades på Världskulturmuseet i Göteborg.